Dobro. Hej! Hej! Jävla vad långt det är. Vi ser då. 6, 0, 2, 7, 4, 5, 3. Nice. So. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Där är den. Kosmonautski, bye bye. Nice! En dubbel bunkerrunda. Hallå, dubbel bunker. Oh, minigun. Oh. Ja, det tar jag. Ta minigunen. Oh my god, jag har fått en minigun. Vad är det här? Vad var koden här igen? 602. 5. Nej, nej. Jävla! Shredder, motherfucker!